Vi ska ägna oss åt djur nu i Nyhetsmorgon. Mycket djur blir det nu. Till att börja med katter, för vi följer ju 4 supersöta nyfödda kattungar den här sommaren. Och de har blivit 3 veckor gamla. Ja, vi säger god morgon till kattungarna såklart. Och Tove Wallin som är uppfödare. Och idag är vi särskilt spända eftersom vi ska få veta vilket namn du har gett. Eller egentligen är det ju tittarna faktiskt som har gett dem namn. God morgon! God morgon! Ja, här sitter jag med de små busfröna. Gud, vad gulligt. Du, det var ju en vecka sedan tittarna såg de här katterna sen senast. Nu är de 3 veckor gamla. Vad har hänt och hur mår de? De mår jättebra. Det som händer är väl att de börjar liksom vandra runt här i bädden och busa med varandra och liksom bråka med mamman lite och bita henne i svansen och så. Ja, men annars så ja, de koncentrerar sig på att äta och växa än just, så länge. Just nu ser de rätt lugna. De börjar bli mera här liksom. Mm. Du, de har ju blivit små personligheter förstår vi och då måste de ju ha namn och det har kommit enormt många namnförslag förstår vi från tittarna. Hur har du valt? Jag hur har det gått till? Det var inte lätt att välja. svårast var att komma fram till den sista tjejen. Men vi har valt namn. Det första namnet hade vi från början och det var Wilhelmina och det är den här lilla tjejen. Det är hon. Ja men gud vad gulligt. Sen blev det en liten viking av den andra ljusa killen. Viking sa du? Det är den här. Oh. Ja, viking. Nu stör du dem i deras läs gästa här, eller? Ja. De sov inte när vi började. Det här är en Wolfgang. Tyckte Wolfgang? Vi var ett strålande namn på den här lilla. Ja, gullig. Och sen blev det en liten Vilma av den sista. Och det är den här fröken. Alla har namn på W. Yeah. Varför då? Ja. För att vi har gått lite i alfabetets ordning med kullarna. Så att vi hade en V-kull här. Därför var vi tvungna att rata en hel del jättebra namnförslag också. Men vi hade redan tagit dem på enkel V. och nu är det W. Och snart kommer vi till X, Y och Z. Den blir spännande. Men ja, så är det. Är det någon, det ordningen, helt är det någon av dem som har utmärkt sig särskilt med en stark personlighet på något sätt? Det måste väl vara lilla viking som liksom är först med allt. Och är mest nyfiken, tror jag. Du, kommer liksom, när man kommer in i rummet så kommer han liksom närma sig och vill börja klättra på henne och så. Ja. Du, stort tack för att du var med oss den morgonen. Och lycka till nu så mycket med katterna. Och vi följer ju den här utvecklingen framöver i sommar. Mm.